Hej på er! Vart står jag nu? Ja, jag står i ett övergivet hus. Vi var ute och åkte, så stod det fina huset längs med vägen. Och vi bara såhär, det där måste vi ta närmare titt på. Så vi stannade in, åkte in, parkerade och tog en närmare titt. Jag stod på övervåningen. Här tror jag var ett sovrum. Då har vi något vindsutrymme här. Ett till vindsutrymme. Jag tror inte det här huset har stått övergivet så länge. Vi ska ta och gå ner till undervåningen. Relativt modern kök. Alltid verkar uppklockat. Tittar in i det här mörka rummet. Här är rullgardinerna neddragna. Känns som att någon har varit här. En väska med bindor. Något halsband. Tomma garderober. Här ligger en studentmössa. Mer halsband. Och bindor och skohorn. Nya skor. Skräp. Någon som behöver damma. Jag tycker det är konstigt här liksom, att det är neddraget. Det här är de två fönstren som är mot vägen. Jag frågar när man liksom har försökt gömma sig här inne. Har vi hallen här. Där man kommer in. Man kommer in där. Ingen toalett i det här huset. Vi tar ett öppet uppsidan får vi se. Där borta är vägen. Och här är det fönstret som är täckt på insidan. Och så har vi det andra fönstret där. Vi går runt och kollar. Det är inte ofta man hittar sådana här ödehus som är så bevarade och inte sönderslagna och nedklottrade. Så vad gillar ni huset? Ge en tumme upp, kommentera gärna. Och vill ni se mer ödehus så bara klicka på videon här nere i hörnet. Spännande. Jag tackar för att ni tittat. Hej då!